oi, oi. Escalatie. She thinks her babies are a little bit too wild. Oh, Precis, de springer runt. Ska jag lägga på en till? Hey, hey, I'm Bluey. You're a Bluey. Well, it's nice getting a letter from Mama. Or actually, I think it's just a playful lesson. She's waiting for you. Vad sa du? Man lär sig se uppåt nu. Ja, precis. Åh, jättebra! Där sitter den. Har du gjort om tofsen? Vad gjorde hon? Ja, men den lär ner. Oj. Oj. Ja, det är jobbigt. Det är jobbigt. Attack mom!